Game Gamer. Klicka på mig när du vill börja spela. Hej kompis! Det är jag som är Halvan och det här är mina leksaker. Klicka på bärgningsbilen med den tomma namnskylten för att starta ett nytt spel. Klicka på bärgningsbilen med den tomma namnskylten för att starta ett nytt spel. Skriv in ditt namn för att starta ett nytt spel. Det var ett fint namn. Ja, då kör vi. Här kommer bärgningsbilen. Halloj! Det är jag som är Halvan. Jag ska lära dig allt om hur man blir en bärgare. Det här är mina kompisar. Pia, Farid och Fransson. De kör också bärgningsbil. Hej! Agge är chefen. Det är hon som ropar ut bärgningarna i radion. Tjenare och välkommen hit. Där ute står min bil. Häng med mig ut på jobb sen. Om du går bort till skåpen så kommer Agge att visa dig vilket som är ditt. Välkommen till bärgningscentralen. När du klarat av tillräckligt många bärgningar, då får du ett tungbärgardiplom. Det betyder att du är en riktig bärgare. Det är många bärgningar idag. Det är min bil som står i garaget. Du skulle ha varit med när glassbilen körde i diket. Fick äta hur många glasspinnar jag ville. Schysst att du hjälper till här. Lycka till med bärgningarna. Bärgarkalendern. Bärgarnas årliga kalender. Januari, februari. Det är jag som är Fransson. Min bästa årstid är vintern. Då kan man mysa framför brasan med varm choklad och hallongrottor. Jag är jättedålig på skidor. En gång åkte jag rakt ut i vägen så att en bil åkte i diket. Då fick jag hämta bärgaren. Det var lite pinigt. Mars, april. Jag heter Farid. Under en bärgning på våren hittar jag årets första tussilago i dike. Fin va? Gertrud och jag broderar dukarna till fiket. Maj, juni, det är jag som är Pia. Jag och Benny äter glass i solen efter att ha dragit upp hans husvagn ur ån. Midsommarfirande på landet. Det är mig du ser på vattenskidorna. Juli! Augusti, jag heter Charlie och jag jobbar på macken. Men när jag har tagit körkort kommer jag också bli bärgare. Bärgningsbilar är coola. Stefan är mitt marsvin, han älskar tårta. Jag hittade honom övergiven i ett dike vid macken. Då tog jag hand om honom. Jag och Stefan tävlar om vem som kan simma snabbast. Stefan vann. September, oktober. Det är jag som är Agge och jag är chef över bärgningscentralen. Förr körde jag också bärgningsbil. En gång blev jag årets bärgare och fick medalj. Under en höststorm för några år sedan var det två lastbilar som hade krockat och då fick jag rycka ut. November, december, Halvan här. Och min Volvo FH12 med 420 hästkrafter. När det är snöigt och halt på vägarna, då är det mycket att göra. En gång fick jag dra upp självaste jultomten ur diket. Men sen såg jag att han hade lösskägg. Luciatåg. Det är jag som är stjärngosse.
September. November. Till skåpet. Alla bergare har ett skåp fullt med grejer. I ditt skåp finns det plats för sånt som du kommer att samla på dig. När skåpet är fullt har du blivit en riktig bergare. Grejerna får du när du jobbar. Till garaget. Här står Pias bärgningsbil. Det är en Volvo FH12 med en jättemotor på 420 hästkrafter. Klicka på bilens olika delar så ska jag berätta lite mer. Signalhorn. Vi bärgare jobbar ibland på natten. Bakom här finns en säng med en filt där man kan vila. Komradio. Genom den pratar du med andra bärgningsbilar och med bärgningscentralen. Det är Göran, Pias maskot. Backkamera. I den kan du se vad som händer bakom bilen. GPS. Den styrs av satelliter ute i rymden. Den kan till exempel visa närmsta körvägen till en adress. Släpvagnsbroms. Kan behövas om du kör med släp. Mobiltelefon. Ibland kan du behöva ringa på förstärkning. Fläkt. Används när det blir för varmt i hytten. Eller om fönstren immar igen. Värmereglage. Om man vill ha värme i hytten. Parkeringsbroms. Den lägger du i när du parkerar. Radio och CD-spelare. Skön musik. Bärgningsaggregat. För bland annat stödbenen. Bärgningsaggregat. För bland annat stödbenen. Vindrutetorkare. Ofta är det som mest att göra när det regnar och snöar. Då är det viktigt att ha bra sikt. Tändningen för att starta motorn. Koppling. Den trycker du ner när du ska byta växel. Broms. Utan den så skulle det inte vara så kul. Gaspedal. Du får max köra 40 km i timmen när du bärgar. Litet signalhorn. Liten tuta. Blinkers. Men de visar åt vilket håll du ska svänga i trafiken. Läskburk som ska pantas. Stort signalhorn. Ja, eller tuta. Här tänder du ljusrampen på taket. Den blinkar orange för att bärgningsbilen ska synas ordentligt. Varningsblinkers. De tänder du när du måste stanna på konstiga ställen. Vid en stor väg till exempel. Växelspak. Här byter du växel när du kör. Den här bilen har 4 växlar. Ljusramp. Ljusramp. Den är stor den här bärgningsbilen. Gå runt och titta. Stötfångare. Kängurugrill. Den kallas faktiskt så. Vindrutetorkare. Vindrutetorkare. Skåp med bärgargrejer. Liggbräda. Den ligger du på om du måste mäcka under en bil. Kättingar. Det är kedjor som behövs vid bärgningar ibland. Hake.
Klykor. Startkablar. De används om ett bilbatteri har laddats ur. Ljusramp. Avgasröret. Tyvärr smutsar avgaser ner i luften. Men nästan alla nya bilar har avgasrenare. Luftintag. Däcken. Med tryck på 9 bar. Det är 5 gånger mer än i en vanlig bil. Spännband. Tryckluft. Används för att fylla på luft i däck. Manöverspakar. Styr vinschen och stödbenen bak till. Boom. Vinsch. Dragmotorn till kroken. Den här, den orkar dra 20 ton. Det är ungefär som 15 bilar. Fjärrkontrollen styr manöverspakarna för stödbenen, stickan, bommen, oket och kroken. Prova själv! Hoppsan, vad mörkt det blev! Tänd lampan, din rackare! Om man bara kör och inte bärgar så är oket alltid uppfällt. Akta golvet! Akta golvet! Tillbaka! Klicka på saker så ska jag berätta vad det är. Vi ses på fiket sen. Fransson. Dags att åka. När vi får anrop från Agge, då tänds en ny bärgning på kartan. Här ser du också de bärgningar som du gjort. Och som du kan göra igen. Bil 123 till Agge, kom. Bil 123, kom. Traktor med motorproblem. Behöver dras upp från leråker, kom. Det ordnar vi, kom. Okej, klart slut. Ny bärgning. Det där, det är Mårten. Ja, då kör vi. Oj, oj. Bärgningsbilen kan inte köra ner för slänten. Som tur är sitter kroken på en vajer som går att dra ut 100 meter. Använd piltangenterna för att styra undan för hinder i vägen. Tryck ner en tangent för att börja. Se upp! Styr undan! Hinder i vägen! Duktigt! En gång till! Hinder i vägen. Kör försiktigt. Bra, fortsätt så. Hinder i vägen. Ja, det där gjorde du riktigt bra. Varsågod. Ett par jättesköna träskor. Vill du spela igen?
Bil 123 till Agge, kom. Bil 123, kom. Bennys orangea pacer går ej. Ligger i trädgårdsdammen, kom. Uppfattat, vi åker dit, kom. Lycka till, klart slut. Ny bärgning. Bärgningarna har också en A- och B-nivå. Strax där. Hjälp Benny att kasta hit kroken. Säg till när jag ska kasta kroken. En mås! Det var inte meningen. Jag åt pannkakor och så börjar bilen rulla. Kasta längre nästa gång. Bra kastat. Klicka på knappen så att lampan lyser grön. Se upp. Suveränt. Suveränt. Jätteduktigt. Nu behöver den bara torka lite. Tackar, tackar. Ska vara försiktigare nästa gång. Jättelyckad bärgning. Det gjorde vi bra. En alldeles ny meckoverall. Vill du köra igen? En vaniljbulle vore gott. Vad sägs om att åka till fiket? Gertruds fik. Till fiket. Sätt dig. Klicka på den här stolen. Så ska du få spela bordsflipper. Det är jättekul. Vi bärgare, vi har en turnering. Nu du ser ut att behöva ett glas hallonsaft. Och en nygräddad bulle. Hej, välkommen. Du får inte glömma bort att fika. Spelar du bordsflipper som du bärgar kan det bli en tuff match. Bordsflipper? Det är det bästa jag vet. Hej på dig. Ska du inte ha en bulle? Jag ska nog ta en till. I turneringen så ska du tävla mot den ovanför dig på listan. Det är Fransson. Klicka på honom och sen på pilen för att börja spela. Klicka på knappen längst ner om du istället vill tävla mot en kompis på samma dator. Fransson, spelet går ut på att få in bollen mellan den andres flipprar. T-skedar. Styr flipprarna med mellanslagstangenten. Först till fem vinner. Skickligt! Jag hade inte en chans. Åh, typiskt! Ja! Jag gjorde mål! Mål till dig. Ja, jag gjorde mål.
Såg du? Vilket mål, va? Skickligt. Jag hade inte en chans. Snyggt lirat. Nästa gång möter du Pia. Pia. Styr flipprarna med mellanslagstangenten. Nej, typiskt. Åh, såg du vilket mål? Nej. Nej, typiskt. Äsch, mål till dig. Jättebra. Sen är det Farid som står på tur. Farid. Styr flipprarna med mellanslagstangenten. Åh nej, du gjorde mål. Se upp, extra boll. Ja, mål till mig. Se upp, extra boll. Ja, såg du vilken fullträff? Se upp, extra boll. Åh, jag hade inte en chans. Där satt den. Se upp, extra boll. Ja, såg du vilken fullträff? Tjusigt. Nästa gång möter du Agge. Hon är riktigt bra. Agge. Styr flipprarna med mellanslagstangenten. Lycka till. Vilken tur du har. Vilken tur du har. Ja! Mot mig har du ingen chans. Ja, där fick jag in den.
Ja, där fick jag in den. Ja, mig klår du inte i första taget. Vilken tur du har. Järnspikar också. Mål till dig. Oj, vad duktigt. Nästa gång är det mig du ska klå för att vinna turneringen. Det är jag, Halvan. Styr flipprarna med mellanslagstangenten. Snyggt mål. Oj, mål! Så där ja. Snyggt mål. Där satt den! Vilket mål! Mitt i prick! Bra gjort! Oho, grattis stormästaren! Pokalen är din! Hurra! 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 Stormästare i bordsflipper, det är det inte många som blir. Ja, då åker vi. Bärgningscentralen nästa. En riktig bärgare måste ha erfarenhet. När du klarat av 12 uppdrag till, då får du det stora tungbärgardiplomet. Till skåpet. Oj, fler grejer. Bra jobbat. Pokal. Vinnare av bordsflipperturneringen. Inte illa. Bekväma träskor. Mäckoverall. Den är sällan så där ren. Ut och bärga. Bil 123 till Agge, kom. Bil 123, kom. Olycka. Ingen skadad, men timmerstockar blockerar trafiken. Kom. Oj då, vi är på väg. Kom. Klart, slut. Ny bärgning. Team. Ja, då kör vi.
Med gripklon kan vi lyfta stockarna från vägen till timmerbilen. Styr gripklon med piltangenterna. När gripklon är mitt över en stock använder du mellanslag för att greppa den. Greppa en stock med mellanslagstangenten. Snyggt! Nu ska du styra gripklon till timmerbilen. Använd mellanslag för att släppa stocken på lasten. Bra jobbat! Jättebra! Använd mellanslag för att släppa stocken på lasten. Jag får det. Nära. Nästan. Prova igen. Jättebra. Snyggt. Perfekt! Det här gjorde vi bra! Nu kan trafiken komma fram igen. Vad duktig du var! Klocka timmer, det är inte det lättaste. Kolla här! Ett par handskar till dig! Vill du köra igen? Bil 123 till Agge, kom! Bil 123, kom. En djurtransport från cirkusen går ej. Har kört av vägen. Kaniner på vägen, kom. Inga problem, det fixar vi, kom. Klart, slut. Ny bärgning. Djurtransporten. Ja, då åker vi. Klicka på en kanin för att fånga den med hoven. De är ganska snabba. De passade alla på att rymma när jag körde i diket. Ja! Vitas! Mimi! Snart är alla fångade. Fint! Wow! Du fångade alla kaninerna. Jättebra! Jättebra jobbat. Här får du en keps. Vill du köra igen? Vi borde åka till macken och tanka. Mack till macken. Hej Charlie. Vad är det som händer här? Stefan har smittit ner i rörsystemen under macken. Tur för dig att bärgningsbilen går på diesel. Det är bara den pumpen som fungerar. Kolla under brunnslocket om du vill hjälpa mig att leta efter Stefan. Om du bara ska tanka, klickar du på dieselpumpen. Blås Stefan mot utgången med hjälp av bärgningsbilens tryckluft. Klicka på det hål som du vill blåsa igenom. Snyggt! Snart är han ute. Duktigt! Toppen! Jag fångar honom! Suveränt! Ohoj, han smet! Fånga honom igen! Toppen! Jag fångar honom! Duktigt! Suveränt! Stefan är i säkerhet. Varsågod, en reflexjacka så du syns i mörkret. Vill du spela igen? Busiga lilla marsvinsfiluren. Vad bussigt att ni räddade Stefan. Er kan man lita på. Det var så lite så. Då måste vi jobba vidare.
Glöm inte att tanka också. Klicka på dieselpumpen. Dags att tanka. Klicka på tanklocket för att skruva av det. Bra, klicka på dieselpumpen så tankar vi. Den här tanken rymmer 450 liter. Tänk dig, 450 mjölkpaket. Vi får se hur mycket det går i nu. Vilken tur att vi tankade. Det var nästan tomt. Tillbaka. Ja, då åker vi. Bil 123 till Agge, kom. Bil 123, kom. Stort bärgningsjobb. Alla bussar på bussparkeringen måste till verkstaden. Kom. Det ordnar vi. Kom. Bra, Halvan. Klart slut. Ny bärgning. Bussparkeringen. Vi är på väg. En massa trasiga bussar. De måste vi bärga. Styr bärgningsbilen med piltangenterna. Backa mot en buss för att haka på den på bärgaren. Snyggt! Kör ut genom grinden. Här går du undan. Bra jobbat! Kör ut bussen genom grinden. Här går du undan. Här går du undan. Jättebra! Det är några fler som ska bärgas. Bra jobbat! Kör ut bussen genom grinden. Här går du undan. Snyggt! Kör ut genom grinden. Här går du undan. Här går du undan. Suveränt jobbat. Dig kan man räkna med. Varsågod. Ett vägmärkesspel. Det är jätteroligt att spela. Vill du köra igen? Nej. Ska vi svänga förbi bärgningscentralen och kolla läget? Bärgningscentralen! Till bärgningscentralen. Bra jobbat! Kämpa på så har du snart lärt dig allt. Har du spelat vägmärksspelet? Det ligger i ditt skåp. Till skåpet. Fler grejer! Snyggt! När skåpet är fullt har du blivit en riktig bärgare. Ah! Spela vägmärksspelet! Det här är vägmärksspelet. Hitta rätta paren. Toalett. Kaj. Toalett. Toalett. Jättebra! Järnvägskorsning. Stoppplikt. Järnvägskorsning utan bommar. Övergångsställe. Kaj. Kaj. Snyggt! Stoppplikt. Järnvägskorsning utan bommar. Övergångsställe. Järnvägskorsning utan bommar. Järnvägskorsning utan bommar. Järnvägskorsning utan bommar. Wow! Stoppplikt. Stoppplikt. Åh, rätt! Övergångsställe. Övergångsställe. Jättebra! Gångbana. Järnvägskorsning. Järnvägskorsning.
järnvägskorsning. Rätt par! Förbud mot gångtrafik. Förbud mot gångtrafik. Snyggt! Gångbana. Gångbana. Wow! Ditt bästa resultat. Tillbaka. Till bärgningsbilen. Ska vi hälsa på Charlie på mackan? Till Charlie på mackan. Hej Alvan, Stefan har smit igen. Han är där under brunnslocket. Kan inte du hjälpa mig? Om du ska tanka klickar du på dieselpumpen. Ja, då kör vi. Klicka på det hål som du vill blåsa igenom. Det gäller... Rätt! Bra, här kommer han. Duktigt. Han rymde igen den rackaren. Ta honom. Oj, han har inte en chans. Där fick han en rejäl. Toppen, jag fångar honom. Rätt, suveränt. Stefan är i säkerhet. Kolla vad jag har åt dig. Ett par finfina stövlar. Vill du köra igen? Busiga lilla marsvinsfiluren. Vad bussigt att ni räddade Stefan. Er kan man lita på. Det var så lite så. Nu måste vi jobba vidare. Glöm inte att tanka också. Klicka på dieselpumpen. Dags att tanka. Okej, dags att tanka. Klicka på tanklocket. Bra, klicka på dieselpumpen så tankar vi. Det var inte mycket som gick i. Men det kan vara bra att ha fulltankat ändå. Tillbaka. Japp, då kör vi. Tillbaka. Bil 123 till Agge, kom. Bil 123, kom. Det är timmerbilen igen. Timret måste bort från vägbanan. Klart slut. Ny bärgning. Vi är på väg. Nedrans vägblockerare, jag måste fram. Tänk på kaninerna. Det är bäst vi kör igång. Du styr med piltangenterna och greppar en stock med mellanslagstangenten. Greppa en stock med mellanslagstangenten. Snyggt. Nu ska du styra gripklon till timmerbilen. Använd mellanslag för att släppa stocken på lasten. Jättebra! Använd mellanslag för att släppa stocken på lasten. Fin, fin! Nära! Ge inte upp nu! Fin, fin! Fick en fullträff! Bra jobbat! Fin, fin! Fin, fin! Lycka till med föreställningen! Vad duktig du var! Klocka timmen är inte det lättaste. Kolla här! En ficklampa! Vill du spela igen? Bil 123 till Agge, kom. Bil 123, kom. Benny har kört i dammen, igen. Klart slut. Ny bärgning. Vi är på väg. Oh, jag råkar hamna i dammen igen. Säg till när jag ska kasta kroken. Bra kastat. Dags att börja hissa.
Suveränt! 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 Vilken bärgning! Nu behöver den bara torka lite. Tack för hjälpen. Jag hör av mig när det händer nästa gång. Visst, inga problem. Jättelyckad bärgning. Det gjorde vi bra. Titta vad du ska få. En termos. Vill du spela igen? Bil 123 till Agge, kom. Bil 123, kom. Det är djurtransporten. Kaninerna har rymt igen. Klart slut. Ny bärgning. Ja, då åker vi. Kaninerna, de busiga rackarna, har rymt igen. Typiskt, de passade på att rymma när jag körde i diket. Ja, Tusse. Sigrid. Sopis, snart är alla fångade. Nicke. Ja, bra. Wow, du fångade alla kaninerna, jättebra. Kolla här, en rejäl verktygslåda. Vill du köra igen? Bil 123 till Agge, kom. Bil 123, kom. Halvan, det är fler bussar som måste bärgas. Klart, slut. Ny bärgning. Ja, då kör vi. Bussarna måste bärgas. Haka på dem bak på bärgningsbilen. Bra jobbat! Kör ut bussen genom grinden. Snyggt! Kör på! Bra jobbat! Kör ut bussen genom grinden. Här går du undan. Snyggt! Kör på! Jättebra! Det är några fler som ska bärgas. Snyggt! Kör ut genom grinden. Här går du undan. Snyggt! Kör ut genom grinden. Snyggt! Kör på! Snyggt! Kör på! Suveränt jobbat! Det kan man räkna med. Varsågod! Ett par startkablar! Vill du spela igen? Bil 123 till Agge, kom. Bil 123, kom. Halvan, traktorn måste dras upp från leråken igen. Klart slut. Ny bärgning. Japp, då kör vi. Är du beredd? Jag kopplar på kroken. Använd piltangenterna för att styra undan för hinder i vägen. Tryck ner en tangent för att börja. Oj, oj, oj. Akta! Kör försiktigt.
Bra där! Vi kör igen! Använd piltangenterna för att styra undan för hinder i vägen. Tryck ner en tangent för att börja. Oj, oj! Akta! Oj, oj! Oops! Akta, traktorn! Kör försiktigt! Hinder i vägen! Kör försiktigt! Ja, det där gjorde du riktigt bra! Duktigt jobbat! Här! Ett fälgkors! Vill du köra igen? Bil 123 till Agge, kom! Bil 123, kom! Det är djurtransporten. Kaninerna har rymt igen. Klart slut. Ny bärgning. Då åker vi dit. Klicka på kaninerna för att fånga dem. Typiskt. De passade på att rymma när jag körde i diket. Stumpen. Fina Fanny. Ja, bra. Nicke! Sådär ja! Fånga kaninerna! Ja visst! Wow! Du fångade alla kaninerna! Jättebra! Här, varsågod! En varningstriangel! Vill du köra igen? Bil 123 till Agge, kom. Bil 123, kom. Halvan. Traktorn måste dras upp från leråken igen. Klart slut. Ny bärgning. Vi är på väg. Är du beredd? Jag kopplar på kroken. Använd piltangenterna för att styra undan för hinder i vägen. Tryck ner en tangent för att börja. Se upp! Se upp! Hinder i vägen! Se upp! Styr undan! Se upp! Strålande! Det var kul! Vi kör en gång till, va? Kör försiktigt! Hinder i vägen! Försök igen! Se upp! Kör försiktigt! Hinder i vägen! Hinder i vägen! Se upp! Bra! Fortsätt så! Ja, det där gjorde du riktigt bra! Bra jobbat! En reservdunk med bensin. Vill du spela igen? Nej. Bil 123 till Agge, kom. Bil 123, kom. Det är timmerbilen igen. Timret måste bort från vägbanan. Klart slut. Ny bärgning. Dags att åka. Ja, då kör vi.
Greppa en stock med mellanslagstangenten. Snyggt! Nu ska du styra gripklon till timmerbilen. Använd mellanslag för att släppa stocken på lasten. Jättebra! Använd mellanslag för att släppa stocken på lasten. Bra, fortsätt så. Fin, fin. Bra jobbat! Bra jobbat! Nära! Ge inte upp nu! Fin, fin! Strålande! Snyggt! Det här gjorde vi bra! Nu kan trafiken komma fram igen. Vad duktig du var! Klocka timmen, det är inte det lättaste. Snyggt jobbat! Varsågod, här får du hylsnycklar. Vill du köra igen? Nej. Bil 123 till Agge, kom. Bil 123, kom. Halvan, det är fler bussar som måste bärgas. Klart, slut. Ny bärgning. Ja, då kör vi. Då kör vi. Haka på dem bak på bärgningsbilen. Snyggt. Kör ut genom grinden. Snyggt. Kör på. Snyggt. Kör ut genom grinden. Här går du undan. Snyggt. Kör på. Jättebra. Det är några fler som ska bärgas. Bra jobbat. Kör ut bussen genom grinden. Snyggt! Kör på! Snyggt! Kör ut genom grinden! Snyggt! Kör på! Snyggt! Kör på! Vad snabb du var! Alla bussarna är på verkstaden. Grattis! Du har klarat alla övningar. Varsågod, här är ditt tungbärgardiplom. Kom så åker vi till bärgningscentralen och firar. Vill du spela igen? Ska vi svänga förbi bärgningscentralen och kolla läget? Mot bärgningscentralen. Hörrni, vi har en ny bärgare i laget. Grattis! Tungbärgardiplomet har jag satt upp i ditt skåp. Det här ska firas med saft och tårta. Ah, vad gott med tårta. Jag är utsvulten. Och grattis förresten. Gratulerar till tungbärgardiplomet. Det är inte alla som lyckas med tungbärgardiplomet. Bra gjort. Gratulerar! Nu har jag lärt dig allt jag kan. Suveränt jobbat, kollegan. Det finns många fler banor att klara av. Kom så ger vi oss ut och jobbar. Till skåpet. Skåpet är fullt och du är en riktig bärgare med diplom.
Reservdunk. En del glömmer bort att tanka. Rejäla stövlar behöver man som bärgare. Startkablar. Ibland är bilens batteri urladdat. Hylsnycklar. För att dra åt skruvar och muttrar. Verktygslåda. Den klarar du dig inte utan. Handskar. Skyddar mot småsår och kyla. Reflexjacka. Du vill väl synas i mörkret? En snygg bergarkeps. Fälgkors. Det behövs när du ska byta däck. Varningstriangel. Den måste man alltid ha med sig. Ficklampa. Så du kan se ordentligt i mörkret. Tungbergardiplomet. Nu är du en riktig bergare. Avsluta. Vill du verkligen sluta spela? Halvan, det är dags att sova nu. Natti. Redan? Okej, godnatt. Hej då, vi ses igen.